Torsdagskvällen fortsätter vi nu här i TV2 med hundstunden, då vi får se vem som vann spårhundtävlingen. Och klockan 21 tar Södra station vid. Då hamnar vi först i det här hemtrevliga köket, där anarkisten, snobben, punkaren och hippin ser till att det blir hemma värst. Pablo Bursty och Andrea Edwards ser vi i kvällens kortfilm under rubriken Ung svensk film. Filmen Uppvaknandet handlar om hur det är att vara ung idag och vikten av att utmana sitt innersta för att få veta vem man är. I Södra station idag, alltså hemma värst klockan 21 och kortfilmen Uppvaknandet 21.35. I TV2-teaterns serie Korta satiriska pjäser ser vi klockan 22 den andra delen av daghemmet Lyckan. Senaste nytt får vi i Rapport 2 22.15 och Riksnytt klockan 22.25. Och torsdagskvällen avslutar vi med att utveckla system i datakunskap. Och det gör vi klockan 22.40.